Muslimska brödraskapet, islamismen i Sverige, av Johan Westerholm, inläst av John Pekkari i samarbete med Bokea. Den här boken handlar inte om islam, den handlar om islamism och en internationell islamistisk rörelse, Muslimska brödraskapet, som har etablerat sig i Sverige. I Sverige räknar man med att det finns runt 1 miljon muslimer. En liten minoritet av dessa är radikala islamister som kan associeras till Muslimska brödraskapet. Den här minoriteten har lyckats skapa en bild i media och bland politiker och allmänheten att de företräder den stora muslimska majoriteten, vilket de absolut inte gör. Alla muslimer är inte islamister, men en liten minoritet är islamister. Islamism är en i grunden fascistisk ideologi, men som sökt skydd mot kritik och granskning bakom en religion, islam. Att vara islamist är i lagens mening inte klandervärt. Inte heller är det klandervärt att med legala medel försöka tillskansa sig fördelar och driva opinion, även om det skulle vara med utomparlamentariska metoder. Timbro gör det, LO gör det, svenska storbolag gör det. De flesta organisationer gör det på olika sätt. Den här boken är berättelsen om islamismen i Sverige och hur det muslimska brödraskapet metodiskt och disciplinerat arbetat sig fram till styrkeposition. Ett arbete som i huvudsak varit att påverka genom utomparlamentariska metoder som visserligen inte är olagliga. Men som Allah är vårt mål, profeten är vår ledare, Koranen är vår lag, jihad är vår väg och döden för Allahs ära är vår högsta strävan.